Aj! Tjena Matte här och Lukas också. Vi är på Action Park och ska lära oss skata. Yes! Jag köpte min bräda i förrgår och du, jag vet inte hur länge du har på. Jag har på i typ två, tre månader, men jag suger ändå. Så. Nej, men vi ska faktiskt lära oss idag. Vi ska lära oss åka ner från en sån här... droppa ner, jag vet inte vad det heter. Vet du vad det heter? Vi ska lära oss droppa. Ja, vi ska lära oss droppa. Ja, så det är egentligen bara att börja köra. Ja, vi kör. Alltså han här snubben, han är sjuk, han lär oss hur man gör. Kör. Okej, lite atlet här, jag och Matte, vi kan inte åka skateboard. Nej, jag har köpt min bräda i förrgår typ. Det här är varför de här lär oss hur man gör. Yes. Jag tänker att vi börjar med att köra ner typ där. Där är det ändå ganska enkelt. Där? Ja, ah, okej, okay, all right. Du kan ju, Lukas. Han gjorde det legit. Nej, Nej, men det var nära i alla fall. Om jag kan tänka på denna, då kommer jag klara att åka ner på droppet där. Vänta, en sista. Okej, nu kan vi klara. Yo, what the fuck? Du körde Minecraft och körde sparkcykeln över riten. Hur cool är du inte? Nej! Wow! Matte! Jag bryr... Nej, min son! Nej! Min fot bara böjde sig! Det var det sjukaste! Ja, tänk jävla ful Matte är när han såhär legit, legit. Tjena, är det en Mattes Mörsfans? Ja. I vem studio? Din! Min? Nej, spring! Ja. Helvete, helvete, vi har fluxifön! Ja, du har lyssnat på de andra spiken. Nej, det var jävligt! Jo! Oh ja! Va? Aj! Aj! I magen! Va? Hur känns det? Det känns skit att jag kan. Okej, nej, nu går vi över dit. Vi går över dit nu. Nej, Lili. Jo. Men man. Nej! Oh, ah, det är nästan över. Jag är så det wheela fan ner. Jag går över till cykeln nu för att det här är alldeles så svårt för mig. Okej, Matte han är helt enkelt för dålig för att skata, så han får cykla istället. Wow! Hallå, vem snodde du cyklarna? Nej, jag snodde honom. Nej, är det okej för dig eller? Är det okej för dig eller? Det är okej. Okay. Så Matte kommer förstöra honom. Är jag din största youtuber? Ja, det är det. Nice. Du är min största youtuber, du med? Ja, det bra! Matte, challenge! Stegra utan händer. Ja, ah, okej. Okay. Det var nära i alla fall. Jon, vad tycker du om Mattes progress? Han suger av håll. Ja, det tycker jag. Oh my god. Whoa, what the fuck? Vad du där? Nej. Mattes mus, vad fan är musen? Oh.